Generellt så sträcker sig hösten från september till november. Den meteorologiska definitionen är dock när dygnsmedeltemperaturen är mellan 0 till 10 plusgrader i 5 dygn eller mer. Så länge detta inträffar efter den 1 augusti. Så jag är lite tidig, men jag är så taggad på hösten. Så min lilla idé som jag fick för någon dag sedan, det är att jag ska göra en höstbucketlist med saker som jag vill göra nu under hösten. Och så tänker jag att ni ska få vara med och göra alla de här grejerna. Så det kommer bli en liten miniserie här på kanalen med höstvloggar. Dock så har jag inte riktigt så här bestämt mig vad som ska vara på min höstbucketlist. Så jag frågade er på Instagram vad ni brukar göra på hösten, vad ni tycker är bäst med hösten. Och jag fick lite svar från er. Och utefter detta så har jag funderat lite på, ja men vad vill jag göra? Och jag hade några givna saker som jag redan visste innan. Men sen så fick jag även lite inspiration från er. Jag har plockat fram papper och penna, så jag tänkte att jag ska skriva min lilla bucketlist nu. Men det här kommer inte vara den slutgiltiga bucketlisten, utan jag har en liten tanke att jag ska göra den lite finare, skriva ut den lite fint och måla lite runt om den, så att jag även har kvar den lite som ett minne senare. Men högst upp på min lista i alla fall, som jag har vetat hela tiden att jag ville ha med på min höstbucketlist, det är i alla fall att plocka svamp. Det är faktiskt det jag ska göra idag och jag är så himla taggad. Sen så vill jag måla svampar. Jag vill besöka en plats och jag vill besöka Söderåsens nationalpark, naturreservat. Jag vet inte riktigt vad det heter, men det ligger här i närheten och jag har aldrig varit där och det ser så himla fint ut. Och framförallt liksom på hösten när löven byter färg och det blir jättefint i naturen, då vill jag ta en promenad där. Jag vill baka kanelbullar. Jag vill göra eget chai. Sen så vill jag ha picknick i skogen. Och något som jag jättegärna vill göra, det är att virka en egen halsduk. Jag har redan hittat ett garn som jag tycker är skitfint och som är höstigt och ja. Jag är så taggad på det. Jag vill även ta med mig virkningen ut i naturen och virka. Nu blir det lite fel här för det är svårt att prata och skriva samtidigt. Virka i naturen vill jag göra. Något som jag också väldigt gärna vill göra under de kommande månaderna, det är att testa någon ny restaurang. Och till sist något som jag vill göra nu de kommande månaderna, det är att rensa och organisera vår walk-in closet, för att den är kaos, alltså ligger grejer överallt. Så jag behöver verkligen ta tag i den. Så här har vi den. Min höstbucketlist. Och förhoppningsvis så kommer jag kunna kryssa av allting på min lista. Det är inget måste. Men jag tycker ändå om att så här, skriva upp lite små saker som jag känner ändå att jag vill göra. För att jag är väldigt lätt att få idéer och sen glömma bort det. Och sen så kan jag komma på det senare och känna, men varför gjorde jag inte det? Varför glömde jag bort det? Så ja. Jag är jättetaggad på de här grejerna faktiskt. Och jag är så taggad på hösten. Men idag ska jag förhoppningsvis få lov att bocka av den första punkten på min lista. Och det är att plocka svamp. Jag har packat min väska. Jag ska ta mig till bussen. Och sen så ska jag ta tåget till Osby för att möta upp Madde. Första fyndet. Oj. Enda fyndet. Ja, enda. Nu ska jag faktiskt åka hem. Jag har så här panik. Det är typ kliar överallt. Det känns som jag fästingar precis över hela kroppen. Vi hittade faktiskt några kantareller. Jag trodde inte det ett tag, men sen så hittade vi några stycken. Jag har ett paket precis innanför dörren. Klockan har hunnit bli jättemycket.
en godisstång med lakrits. Jag gillar inte lakrits. Jag har beställt ett nytt minneskort. För jag behövde ett till nu när vi ska åka på semester. Nu måste jag slänga kläderna i tvätten. Och jag ska duscha och tvätta håret. Så att jag blir av med fästingar om jag skulle ha något på mig. Jag vill inte ha en katt i tvättmaskinen. Jag har ingen sån här svamprensarpensel. Så jag använder en sminkpensel. Men jag tror att det är nog bra. Alltså vi hittade ändå ganska många kantareller. Alltså ett tag där så kände jag bara, fan, alltså vi kommer inte hitta någonting. För att vi gick ändå ganska långt innan vi liksom upptäckte de här. Men det var alltså ganska stora kantareller vi hittade ändå. Många såna här liksom större. Men det var så kul. Det här är första gången jag plockar svamp. Alltså jag har velat göra det i många år. Men jag har inte så här vågat göra det själv. För att det är ju lite så. Alltså man behöver ju ändå ha koll på att man tar ärkliga svampar och inte något som är giftigt. Så jag har inte direkt så här vågat göra det själv. Men alltså kantareller är ju lätta. Där är inte direkt någon annan svamp som ser ut som en kantarell. Vi hittade någon andra som såg ut som trattkantareller. Men vi var lite osäkra på så här ovansidan om det faktiskt var trattkantareller eller inte. Så vi vågade inte ta dem. En annan svamp som jag hade vågat plocka om jag hittade, det är Karl Johans svamp, för att den är också ganska så här. Alltså jag kan urskilja en sån. Men annars så känns det lite så läskigt. Men jag tänker att det är sånt man liksom läser med tiden. Nu så vågar jag liksom faktiskt ge mig ut och plocka själv. Vi ska ju snart åka på semester. Så jag har ganska mycket jag måste hinna göra innan vi ska iväg. Men vi får se om jag får tid. Kanske på söndag att jag ger mig ut själv en sväng. Jag tänkte att jag ska rensa de här. Och så tänkte jag att jag ska göra en kantarell toast. Alla mina sociala medier vet ju tydligen om att jag är intresserad av svamp. Alltså jag har fått upp så sjukt många svampvideos på TikTok med folk som har hittat kantareller. Och alltså det har varit så här helt sinnessjukt mycket. Alltså typ man har inte sett marken. Man har bara sett liksom gula kantareller. Så här asmycket kantareller. Och sen så får jag också upp så här på Facebook så här gruppförslag, typ olika svampgrupper. Och folk som har lagt upp bilder på att de har varit ute och plockat. Och de har liksom så här plockat alltså flera påsar fulla med kantareller. Och sen har de hittat massa svarta kantareller och trattkantareller. Och de har hittat massa Karl Johan. Ja, alltså så här sjukt mycket svamp. Så mycket hittade inte vi. Jag har fortfarande sån här panik. Även fast jag har duschat och sånt här nu så känner jag ändå att det typ så här kryper på hela kroppen. Bara för att jag tänker på att jag kan ha en fästing. Bara för det så kliar det överallt. Bara för att man tänker på det. Jag fick även virkat en del idag. Jag gjorde 3 rutor på vägen dit. Och sen gjorde jag 2 rutor på vägen hem. Jag råkade göra fel på hemvägen. Så jag fick, alltså så här, jag kom jättelångt på den ena rutan. Och så fick jag ta upp den igen för att jag hade råkat göra en för lite på ett ställe. Och så
Då blir det ju liksom inte rätt. Är det någon av er som brukar plocka svamp? Vad har ni för bästa tips för att hitta? Hej Siri! För att hitta typ kantareller och typ Carl Johan och andra sådana här goda ätbara svampar. Alltså jag tycker bara så här, svampar är så jävla fascinerande. Jag älskar svampar. Jag kommer att tänka på det idag också. Jag fick en sån här julgransdekoration av Madde förra året i julklapp, som vann en flygsvamp. Så kommer jag tänka på det nu när vi är ute och plockar svamp. Jag är jättetaggad på att få hänga den i julgranen i år. Nu har jag faktiskt rensat alla. Här kan ni se, alltså det blir ändå en skål. Det här är ju två kantarelltoast ändå. Så ändå, så här många trodde jag ändå inte att vi hade plockats faktiskt. Ändå imponerad. Min första svampplockning. Okej, nu ska jag provsmaka. Kolla! Alltså det ser så gott ut. Vad gott! Alltså, jag älskar kantareller. Fy! Typ den godaste toasten jag ätit. Alltså det luktar så himla mycket kantarell. Så här mycket luktar inte kantarellerna i affären. Really, that's a joke that Jack and Jill. Right. We talked about this last time. I know, I can't get over it. Okay, go ahead. Are you kidding me? She shouldn't be really bad. I have a big cat. Okay, I'm was it Brandy's? Jag ska snart ta och gå och lägga mig, så jag tänkte bara säga hej då till er. Tack så jättemycket för att ni kollat på den här vloggen. Vi ses i nästa vlogg. Hej då!